Ja, det är, var i alla fall rätt oroväckande när vi kom fram till träningen och vi inte kunde se någon Albin Ekdal, eftersom att vi vet att han har haft väldigt många problem med skador de senaste året och att han är en väldigt viktig spelare för Sverige. Han saknades och höll istället till på gymmet vid spelarnas hotell här i Gelenkik, och det är en informationen som vi kunde få sen av landslagets presschef Staffan Stjärnholm om det är att Albin Ekdal kommer gå igenom en magnetkameraundersökning för att undersöka den stukade fot som han ådrog sig under segermatchen mot Schweiz igår. Detta ska vara en säkerhetsåtgärd och man får helt enkelt invänta och se de här resultaten innan man kan säga någonting mer om Albin Ekdals status. Men det vi vet i alla fall är att han stukade sin fot efter matchen igår. Han kunde ändå fullfölja och spela 90 minuter plus tillägg, och nu kommer det alltså bli en undersökning för att se om det finns någonting som kan stoppa honom mot kvartsfinalen mot England eller inte på lördag.